Byta tåg. Allan sitter på tåget. Han hör ett meddelande. Lyssna på meddelandet. Om 5 minuter anländer vi till Gävle central. För er som ska resa vidare till Motala och Mjölby så avgår tåget mot Mjölby 14:22 från spår 2A. Vi ankommer till spår 3B. Avstigning sker på vänster sida. Ta gärna en extra titt under stolar och uppe på hyllorna så att ni inte glömmer något. Vi ankommer strax till Gävle central.